Både svenska regeringen och EU kräver att all forskning som finansieras med skattemedel, deras resultat ska finnas tillgängliga för alla att ta del av utan kostnad. Och det här är krav som passar ganska dåligt in i det traditionella vetenskapliga systemet med kommersiella tidskrifter som tar betalt för sin produkt. Willard Widmark, överbibliotekarie och rektorsråd för öppen vetenskap. Hur ska Stockholms universitet handskas med de här nya lagkraven? Det har vi gjort länge. Vi har ju nått väldigt mycket öppen tillgång på Stockholms universitet redan nu. Men det är väldigt kostnadsdrivande. Just nu blöder vi ut pengar för publiceringarna. Vi betalar oerhörda kostnader till de kommersiella förlagen. Någonstans vill vi arbeta med att ta tillbaka publiceringen till akademin. Och då måste vi hitta på alternativa verktyg, alternativa plattformar att släppa fram dem för att få ner det här kostnadsdrivande. Så här måste vi fundera på hur kan vi ge konkurrens till de kommersiella förlagen. Hur ska vi kunna skapa en sån konkurrens med det? Därför det finns flera alternativ. Varför ska vi inte utnyttja den nya tekniken? Vi sitter fast bundna till de kommersiella förlagen, men det finns möjligheter att titta på andra former. Att utveckla det här och använda den nya tekniken för att göra en bättre publiceringsplattform. Så vi ska publicera vetenskapliga artiklar själva då i ett eget system, på en egen plattform? Det skulle man kunna säga. Vi håller på och har ett pilotprojekt med en firma som heter SciFree att titta på en publiceringsplattform som Stockholms universitet kan använda. Och här kommer vi bara betala för tjänsterna, inte allt annat som vi betalar med de kommersiella förlagen. När man tänker sig en publicering så tänker man sig ofta, jag fick min artikel publicerad i och så tidskriften X eller Y. Då kommer man alltså säga så här, jag fick min artikel publicerad av Stockholms universitet. Så vårt varumärke blir den här publicisten så att säga. Det är ju vi som då garanterar kvaliteten och ser till att det här peer review-processen har gått rätt till och så vidare. Så att det är Stockholms universitets varumärke som står bakom de här publiceringarna. Ja, den här plattformen som Willem pratar om, den utvecklas alltså av biblioteket i samarbete med ett företag som heter SciFree. Och det grundades av Ebony Wickham. Hon hoppade av en karriär som molekylärfysiker vid Linköpings universitet för att ägna sitt liv åt publiceringen av öppen vetenskap. Could you tell us briefly about what this product enables? What does it do? So the Dynamica product of SciFree allows the researchers at Stockholm University to publish their content openly without paying for publication fees. They can get transparent peer review, a much faster peer review process, and all of that under the brand of Stockholm University. They also get help with their CV afterwards, so their accreditation for peer review, for their authoring, everything that is part of their process of doing publishing now is in a tool that Stockholm University provides that can be sent to their funders, essentially, hopefully reducing their workflow burden in academic publishing and also reducing the cost to zero to the researcher. But peer review is traditionally done by the publication itself. Is that a process that you will handle instead, or will the university handle it? Right, so peer review is actually done by researchers for free right now, that people at different publishers call researchers for that. And the tool is similar, but it's automated. It is based on their keywords, their subject areas, the things that they know really well about. So the peer review will be semi-automated in the system. And also at the end of the process, the peer reviews, all versions of the peer reviews will be published with the paper. And the peer reviewer, whomever it is, will also get credit for their work. So the peer reviewer will be public in a way. Yes. You can track the peer reviewers. Yes. And I imagine that eventually you will have being a peer reviewer as a part of who you are as a scientist, perhaps. It is something that we know to be true as researchers, but it's not seen. So now in Dynamica, in Stockholm University's implementation of Dynamica, all the peer reviewers will be seen. For the long term, it means that all their publications, all their peer review, all the work that they work so hard on in the process will be seen by not only the university tenure committees, the university themselves, but also the funders. So long term, they will get the credit they deserve. Thank you, Ebony. Thank you. Det du och Ebony beskriver här låter som en smärre revolution. Det låter som att vi gör oss oberoende av de vetenskapliga tidskrifterna. Finns det några andra lärosäten i Europa eller i världen som har gjort någonting liknande? Det finns många diskussioner kring det här. Det är många som tittar på den nya tekniken. I Sverige och Europa kanske inte så många som har testat. Och här
tycker vi det är viktigt att Stockholms universitet testar någonting. Vi kan inte bara prata om att vi ska bryta makten för de kommersiella förlagen, utan vi måste även handla. Så när kommer den enskilde forskaren kunna publicera i det här verktyget? Vi kommer släppa en pilotfas i slutet på oktober under Open Access Week, där det är begränsat vilka som kan publicera. Men tanken är att det här ska vara fullt öppet efter årsskiftet. Så under vårterminen så kommer det här rullas ut i stort? Det kommer rullas ut och sen under vårterminen öppet för alla. Då kommer vi höra mer om det, det är jag helt övertygad om. Definitivt. Tack Wilhelm!